God morgon allihopa! Idag så tänkte jag att ni skulle få följa med mig på en vanlig morgonrutin gällande tvätt och smink. Eftersom att det är ganska många av er som har frågat om det så tänkte jag att ni skulle få följa med och se lite av min morgonrutin. Jag börjar alltid med att sätta på det så att det inte är i vägen. Sen så tvättar jag alltid ansiktet morgon och kväll. Och jag kör faktiskt en vanlig rengöring från apoteket. Ren hud heter den. Så. Ta bort med allt ögonsmort. Det var steg ett. Steg två, då använder jag ett serum. Jag vet inte om ni ser den. Så vad dåligt ljus det var här. Ja. Så. Och så det här serumet känner man att den åker in i huden väldigt, väldigt snabbt. Vilket jag tycker är jätteskönt. Så att direkt efter den så tar jag på en dagkräm. Den. Tar en klick av den. Och sen på ansiktet. Ja, det var typ min tvättrutin. Okej, och sminkningen som jag brukar göra. Det är Bare Minerals foundation puder. Ser ut så här. Sen en borste. Så jag brukar bara ta lite, sätta i den här, vad heter det? Locket. Så att det blir lite grann där. Tar jag penseln. Ja, sen så sätter jag det på ansiktet. Det är väldigt sällan jag använder liksom någon krämig foundation. Jag har ju någon sån här lite mer typ, ja men, täckande, ja men kräm foundation, eller vad man nu säger där. Men den här brukar jag enbart ha typ om jag ska ut på en fest eller om det är något speciellt event eller något sånt där som jag slänger på med det. Så jag brukar bara använda det här pudret. Kanske lite till. Jag tycker det är så skönt för att sen när man har satt på det här, det känns ju som inte ens som att man har något smink på sig. Så att det är faktiskt jätteskönt. Även om ni ser. Det blir lite skillnad i alla fall. Efter pudret, eller vad man nu ska kalla det, puderfoundationen, så målar jag ett mascara. Denna använder jag. Jag har använt den så länge jag kan minnas. Love it. Alltså gud, jag vet inte ens hur jag ska filma den här. Mascaran är på plats. Brynen brukar jag måla med Anastasias Chocolate, heter den. Skillnaden. Så nu har jag som bara fyllt i mitt bryn lite grann. Så jag gör samma procedur på andra ögat. Eller andra brynet heter det. Voila! Brynen är nyfyllda. Mascaran är på plats. Och huden är tvättad. Okej, så det är tre saker vi använder. Den. Mascaran. Och fylla i ögonbrynen. Det var min dagliga sminkning. Nu ska jag be mig ut på stan. Vi ska göra lite ärenden. Hämta ut lite paket och handla lite. Så
Nu är det bara kläderna som ska bytas innan jag är redo. Clouds on. Jag glömde säga vad jag kanske också brukar göra ibland. Det är att borsta det här håret. Det var ju faktiskt inte så... såg inte alls för taskigt ut nu, så att jag kan gå med det utsläppt idag. För jag vet ändå sen att det kommer hamna i en tofs. Men så! Nu är jag redo för dagen. Jag vill bara säga tack för att ni tittade. Kommentera gärna här nedanför om det är något speciellt ni vill se. Och ge gärna denna film en tumme upp. Så syns vi nästa gång.